Hej, Johan Falk heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte prata lite grann om något som heter Student Matrix. Det är skript som man kan använda för att hålla reda på bedömningsmatriser för sina elever. Och göra det på ett ganska smidigt sätt. De utgår från något som heter Google Drive och dokument som man har i Google. Och i den här första videon tänkte jag mest bara prata lite grann om Google Drive, vad det är. Och sen introducera Student Matrix så att du har någon aning om vad det är för någonting. I kommande video så kommer vi se hur man faktiskt använder det här. Så, Google Drive. Om du har ett konto på Google så finns det en svart list här överst när någonstans på Google eller Gmail eller så. Och där finns något som heter Drive. Om du inte ser den så gömmer den sig under More, en som finns på slutet här. Det är dels någon form av fillagring som Google erbjuder. Dels är det någon form av Office-paket där man kan hantera dokument och kalkylblad och sådana saker. Och vi kan, här vi ska se, jag har gjort en mapp här som heter Student Matrix 2.3. Jag släppt en ny version av Student Matrix nu. Tänkte att det är dags för några nya videor. Här i den mappen så tänker jag skapa ett kalkylblad för att visa lite grann hur det här funkar. Det här fungerar ganska exakt som Excel. Du får ett kalkylblad där man kan skriva saker så här. Och man kan byta storlek på celler och vad heter kolumner och rader. Man kan slå ihop celler på det här viset. Och man kan byta bakgrundsfärg och sätta kantlinjer och allt vad man vill. Skriva formler och sånt. Precis som i Excel. Det är lite mer bantat jämfört med Excel. Men ungefär så. Man kan skapa flera blad också i den här arbetsboken. Man kan byta ordning på sådär. Byta namn på allt vad man har. Så. De kan man använda för att skapa bedömningsmatriser. Och vitsen med det är lite grann att när de här, om du gör det här i Google Drive, så ligger de här online. Man kan komma åt dem från vilken dator du vill. Om du bara loggar in med ditt Google-konto. Och då kan du komma åt dem. Du kan också dela de här. Share. Då får man ge här ett namn. Och så kan man till exempel dela dem med sina elever. Så kan eleverna se de här kalkylbladen också om de har ett Google-konto. Eller man kan dela med föräldrar eller med stödlärare eller vad man. Så. Tänker jag stänga den här. Nu har jag fått ett kalkylblad här. Det tänker jag radera. För ett tag sedan så satt jag tillsammans med en lärare som heter Bodil. Som jobbar i Örebro också på en skola som heter Rudbeck. Och byggde en stor matris med matematik 2B. Den ser ut så här. Jag ser om jag zoomar ut en bit så kan vi se att den här är faktiskt jättestor. Här. Wow, skitstor grej. Och vi funderar liksom, vad är det för någonting vi tycker ingår i kursen? Hur kan vi bedöma elevers kunskaper? Vilka delar ska vi titta på och sånt där? Så blev det en jättestor matris. Det finns, om du är nyfiken på det, om du också undervisar matte på gymnasiet så kan du googla Rudbeck-metoden. Så kommer du hitta ett sätt att skapa såna här matriser. Men det spelar inte så stor roll. Det viktiga är att det här är ett kalkylblad. Där står saker, det finns celler, man har skrivit grejer. Och då tänker jag att jag skulle jättegärna ha en kopia av den här matrisen för varje elev som jag undervisar. Så att jag kan liksom markera, grönmarkera, när jag vet att elever kan vissa saker. Och hålla reda på det. Inte så dumt. Vi kan se här, jag har dessutom två flikar. En flik med betygsunderlag där jag som lärare samlar information som jag använder som betygsunderlag. En där eleven är tänkt att bedöma sig själv. Så att eleven håller koll på sin egen kunskapsutveckling och i bästa fall så kan jag komma till eleven och säga hej du, vad tycker du att du ska få för betyg? Nu börjar det närma sig slut på kursen och eleven säger ja men jag tycker att det här är ett C som jag uppvisat hittills. Men om jag jobbar mer på det här och det här så kanske det blir ett B. Det vore ju ett drömläge om man hamnar där. Det är ju inte ännu. Men det kan man ha de här matriserna till. Men
att hantera så här stora matriser för 30-32 elever i varje klass, det blir ganska jobbigt. Det vill man inte göra för hand. Så då finns det något som heter Student Matrix som hjälper till med det. Där kan man, nu ska vi se, det ser ut ungefär så här. När man har installerat de skripten, fått igång dem, så får man upp lite menyer som man kan använda för att grönmarkera celler som man har valt, eller rödmarkera, eller man uppdaterar matriser för många elever på en gång. Man kan också läsa av färgvärden för många matriser på en gång och se att här är en elev som har ganska mycket rött i det här området, jag måste kolla närmare och se vad det är frågan om. Man kan ha det för att mejla till elever och lite olika sådana saker också. Men det kommer vi titta på i kommande videor. Så, det här är någon sorts introduktion till Student Matrix, så att du förhoppningsvis vet vad det är för någonting, vad det handlar om. Jag tänker också säga att Student Matrix är öppet och gratis. Det kommer aldrig bli någonting annat. Koden för de här skripten ligger öppet på nätet. Och vem som helst kan liksom ta dem och jobba vidare med. Även om jag skulle bli ond imorgon bitti och börja ta betalt för allting jag gör, så kommer jag aldrig kunna låsa in det som ligger här. För att det har jag lagt en licens på som gör att det är fritt tillgängligt. Och sånt är bra. Så det är, liksom, det är inte gjort med någon form av sån baktanke att jag ska tjäna pengar. Det här är gjort för att jag ska spara tid som lärare. Och då tänker jag att då kan jag bjuda på det här och dela med mig med andra också. Så, i nästa video ska vi se hur man börjar komma igång med Student Matrix och kan använda det. Men ja, vi ses där. Hej då!